Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Sam är precis känt på isen här på hemmaplan. Hur har dagen startat? Ja, bra tycker jag. Haft lite möten och sen som du sa har vi varit på is här, så bra känsla. Luleå på hemmaplan ikväll. Dina tankar inför vad som komma skall? Tuff match. De är bra defensivt och stänger ner oss antagligen. Så gäller att lirka upp dem och försöka spela igenom deras försvarsspel. Vi har mött dem 3 gånger, 3 vinster. Är det en tillfällighet eller passar Luleå oss bra tycker du? Svårt att säga. Starkt av oss att ta 2 bortavinster där i Luleå. Men är svårt att säga. Viktiga 2 poäng uppe i Timrå senast. Vad tar vi med oss från den matchen? Nej, men egentligen bara 2 poäng. Jag tycker inte vi spelar jättebra hockey, men är starkt att vinna ändå. Du och Läcke gick ju en kamp där i straffläggningen. Jag vet inte hur många straffar ni la var, men hur var hela den upplevelsen? Nej, men jag tror jag satt i första där, så jag fick fortsätta när det blev lite förlängning där. Och skönt att Läcke kunde trycka dit avgörande. Härligt, Samme. Kör hårt ikväll. Tack.